Alltså, har du någonsin stannat upp och tänkt på hur vi gick från små sammansvetsade byar till globala megastäder på bara ett par hundra år? Och hur den resan fullständigt har stöpt om vårt sätt att tänka? Svaret, eller i alla fall en del av det, ligger i 3 stora, ganska komplexa idéer. Modernism, postmodernism och senmodernitet. Så låt oss packa upp dem, en i taget, för att se om vi kan förstå världen vi lever i idag lite bättre. Precis allting börjar ju med den här fundamentala omvandlingen. Från den här trygga, rotade världen i byn till den enorma, expansiva och, ibland ganska anonyma världen i staden. Hur i hela friden gick den här otroliga resan till egentligen? Okej, så vi dyker rakt ner i det här. För att fatta den moderna världen så måste vi ju först fatta vad den faktiskt ersatte, den förmoderna världen. Här har vi 2 nyckelbegrepp som det är superviktigt att hålla isär. Tänk så här, modernitet, det är själva tidsåldern, perioden i historien. Modernismen, det är idévärlden, liksom filosofin och tankarna som formade och definierade den där eran. Tiden och tankarna. Och den här tabellen, den illustrerar ju det här seismiska skiftet helt briljant. I den förmoderna världen var platsen byn. Tiden var cyklisk, den följde liksom årstiderna. Livet kretsade kring familjen och släkten. I den moderna världen är platsen istället staden eller nationen. Tiden är linjär, den går framåt mot någonting bättre. Och individen, du, står i centrum. Status baseras inte på vem du är född som utan på vad du presterar. Och våra handlingar blir rationella, kalkylerade. Det är ett totalt skifte i hur vi ser på oss själva och vår plats i världen. Låt oss nu titta lite närmare på modernismens kärnvärden, för den presenterade ju sig själv som ett helt storslaget projekt för mänsklig frigörelse. En av de absolut viktigaste grundpelarna var universalismen. Idén att det som gäller för en person, det ska gälla för alla. Tänk alla människors lika värde och lika inför lagen. Målet var att skapa rättvisa, standardiserade system som inte gjorde skillnad på folk och folk. En ganska radikal idé på den tiden. Centralt var också rationalismen. Det här är ju tron på att världen inte är något mystiskt och obegripligt, utan någonting som är fullt förståeligt, mätbart och faktiskt kontrollerbart. Sanningen, den hittar man genom vetenskap och kritiskt tänkande. Det var liksom vägen ut ur okunskapens och visskäppelsens mörker. Allt det här skapade ju en helt enorm optimism, en tro på framsteg eller progressivism. En stenhård övertygelse om att framtiden med nödvändighet skulle bli bättre än dåtiden. Och genom vetenskap och noggrann planering så skulle vi till slut kunna lösa precis alla samhällets problem. Men det som är riktigt intressant är ju hur de här abstrakta idéerna blev väldigt, väldigt konkreta. Ta Taylorism till exempel, eller vetenskaplig arbetsledning. Det här var modernismens logik applicerat direkt på fabriksgolvet. Målet var att göra produktionen så galet effektiv och rationell som det bara gick. Man skulle eliminera varje sekund av slöseri med tid och energi. Precis allt skulle mätas och optimeras. Men, och det här är ett stort men, den här storslagna, enhetliga visionen om sanning och framsteg skulle snart möta en stenhård, radikal kritik från ett helt nytt sätt att tänka, postmodernismen. Och hela den postmoderna kritiken, den kan man egentligen koka ner till en enda ganska omvälvande fråga. Tänk om sanning är mycket mer komplicerat än så. Tänk om det inte bara är en enkel spegel av verkligheten. Det här exemplet är helt genialiskt för att visa skillnaden. Okej. En modernist hör Fido är en katt, kollar verkligheten, ser att Fido är en hund och konstaterar påståendet är falskt. Enkelt och objektivt. Men titta på det andra påståendet. Pelle är ett svin. Att då bara kolla verkligheten och säga nej, Pelle är en människa missar ju hela poängen, eller hur? Meningen är metaforisk. Dess sanning beror inte på en objektiv verklighet utan på vårt gemensamma språk och kulturella sammanhang. Så den helt avgörande poängen för postmodernismen är det här begreppet diskurs. Man kan tänka på det som ett system av kunskap och språk som inte bara beskriver utan faktiskt konstruerar vår förståelse av verkligheten. Sanning är alltså inget vi bara hittar där ute. Det är något vi skapar tillsammans inom specifika språkliga gemenskaper.
Okej, så det här kan ju låta lite teoretiskt och flummigt, men låt oss gå vidare och se hur det här begreppet diskurs faktiskt har en väldigt konkret makt att forma hela vårt samhälle. Titta på det här exemplet från Malmö. En diskurs, en berättelse om utanförskap skapas kring stadsdelen Rosengård. Språket vi använder kopplar området till arbetslöshet, kriminalitet. Samtidigt ramas Limhamn in som motsatsen, innanförskap. Den här berättelsen, den här diskursen formas sen verkligheten. Den påverkar politiska beslut, den påverkar hur folk tänker, helt oavsett objektiva fakta, som att Rosengård faktiskt ligger närmare centrum. Det är det här postmodernister kallar diskursiv makt. Berättelsen blir verklighet. Och det här leder oss till filosofen Michel Foucaults ganska kyliga kritik. Han menade att hela det modernistiska systemet med sina försök att rationalisera och organisera allt i själva verket inte alls handlade om befrielse. Tvärtom, det skapade ett nytt, mer förfinat förtryck där själva systemen som skulle hjälpa oss, skolor, sjukhus, fängelser, istället blev subtila former av kontroll. Det här tar oss till ett tredje och sista perspektiv. Ett perspektiv som ser våra nuvarande problem inte som ett misslyckande för modernismen utan som ett direkt och ganska skrämmande resultat av dess framgång. Här introducerar vi begreppet senmodernitet. Till skillnad från postmodernismen så kastar inte senmoderniteten modernismens ideal över bord. Istället menar man att vi fortfarande lever i moderniteten men att vi nu tvingas hantera alla de oförutsedda och oönskade konsekvenserna av den. Modernismens värden befinner sig helt enkelt i en djup kris. Det är en slags framgångens paradox. Själva framstegen skapar nya komplexa risker. Vi får mer kunskap, vilket översvämmar oss och gör källkritiken nästan omöjlig. Vi får bättre teknologi, men den leder också till en övervakning som hotar vår frihet. Samma saker som skulle förbättra världen har skapat nya globala hot som vi inte alls var beredda på. Och här kommer kanske det allra mest kraftfulla och ärligt talat skakande argumentet. Det kommer från sociologen Zygmunt Bauman som sa: utan moderniteten hade förintelsen inte kunnat existera. Baumans helt avgörande poäng här är att förintelsen inte var någon tillfällig återgång till ett primitivt förmodernt barbari. Den var tvärtom ett alltigenom modernt fenomen. Den genomfördes med kall, byråkratisk rationalitet och med exakt samma industriella effektivitet som ett löpande band i en fabrik. Det var alltså modernismens värden, effektivitet, rationalitet, planering, dragla till sin absolut mest fruktansvärda spets som gjorde detta industriella massmord möjligt. Vilket leder oss fram till den sista, helt avgörande frågan som liksom sammanfattar hela den här komplexa historien. Om exakt samma rationella tänkande kan ligga till grund för både mänsklig befrielse och industriell massförstörelse. Vad säger det då egentligen om vår idé om framsteg?